Att vara förälder kan vara jobbigt, det vet ju var och en. Ett ansvar vi bär med oss och det tar ju aldrig slut. Först ska de matas och blöjor bytas ut. Sen börjar de på dagis som man börjar pusta ut. Sen börjar de i skolan, problemen börjar växa. För inte har de tid idag att göra sin läxa. Först ska de kolla vad som skrivs på Facebook. Även kolla upp hur många följare de har. Sen så ska det chattas, skypas och så twittras. Viktigt idag att hålla koll på vad som sker. Rätt som det är, då är grundskolan klar. Och har man då tur så har man fått ett betyg. För det är små barn, små bekymmer. Det är stora barn, stora bekymmer. Detta kan nog alla vi föräldrar hålla med om. För detta är ett faktum och det vet vi allihop. Gymnasiet är sedan nästa grej i deras liv. Då är det viktigt att man valt vad man ska bli. Efter 3-4 år då ska de sen ta sin examen. Förhoppningsvis så hittar de ett jobb som de vill ha. När jobbet väl är hittat ska de ha någonstans att bo. Inte lätt idag när vi har som bostadsbrist. Det är små barn, små bekymmer. Det är stora barn, stora bekymmer. Detta kan nog alla vi föräldrar hålla med om. För detta är ett faktum och det vet vi allihop. Troligtvis så bor de hemma tills de blir 25. Sen hittar de förhoppningsvis en partner de vill ha. De flyttar sen ihop, så blir det kanske barnbarn. Då så blir vi barnvakt och historien börjar om. För först så ska de matas och blöjor bytas ut. Sen börjar de på dagis och vi börjar brösta ut. Ja, det är små barn, små bekymmer. Det är stora barn, stora bekymmer. Detta kan nog alla vi föräldrar hålla med om. För detta är ett faktum, det vet vi allihop. Ja, det är små barn, små bekymmer. Det är stora barn, stora bekymmer. Detta kan nog alla vi föräldrar hålla med om. För detta är ett faktum, det vet vi allihop.